diverse är ultralöpning. Heter kanalen och tanken är idag att jag inte ska prata så mycket löpning om hur det är för mig. Jag, i alla fall, jag är tillbaka i alla fall. Jag börjar springa igen och äntligen fri från förkylningen. Kom igång lite med träningen. Fantastiskt skönt. Vår, vinter nästan till. Det är 2-3 minusgrader. Igår var det en sånt tjock snölager också. Ny snö när jag var ute och sprang. Otroligt skönt. Så en 6 månader kvar till Ultravasan idag. Så ja, tiden är inte med mig, men det ska inte vara omöjligt i alla fall. Jag har gjort liknande resor tidigare. Och ju oftare man har gjort dem, desto lättare borde de ju gå att göra, tycker man. Men nej, idag tänkte jag mer snabbt en snabb video och kolla hur det går för alla er med träning, hur det ser ut. Har ni några lopp inbokade i år? När? Hur går träningen? Vad tränar ni för? Så man får något annat än en monolog här med mig själv. Så skulle det vara jätteroligt att höra hur det går för er andra som kanske inte har varit sjuka. Eller om ni är sjuka, håller ni på att bli friska? Så, ja. Tryck på den där prenumerera-knappen där nere. Gilla egentligen, men framförallt kommentera hur det går för er. Och som sagt, lopp, träningsform idag. Har ni lagt upp något upplägg? Så hörs vi igen med lite svar kanske under kommentarerna här. För som sagt, det är inte så många kommentarer som man hinner svara på alla två. Så nej, men allvarligt, hur går det? För mig har det börjat gå bra, äntligen. Planerat in ett långpass i helgen. Ligger fortfarande som planen att köra 14 kilometer. Det ska bli 8 grader varmt, så det här blir fantastiskt. Men skriv där nere, så hörs vi. Tja!